då är klockan prick 11. Så jag får be er att inta era platser. Välkomna tillbaka efter kaffet. Vi fortsätter här med våra nästa presentatörer. Och ska jag be att få introducera Helene Löv som är docent i historia vid Uppsala universitet. Och hennes specialitet är ämnesområden som extremism, samhällsskydd, nationalsocialism och fascism. Och idag kommer Helene Löv att tala om kampen om kulturarvet. Välkommen Helene. Tack så mycket. Ja, jag ska alltså tala lite grann kring temat kampen om kulturen. Och jag kommer att vara extremt odigital. Det vill säga, det blir inga powerpoints. Precis. Ni får tänka på att jag är en gammal tant. Men i vart fall så är för närvarande kulturen, kulturarvet, historien, museerna, arkiven mer i fokus, mer omdiskuterade på olika plan än på extremt länge skulle jag vilja säga. Därför att de här frågorna om vem som äger kulturen, vem som äger kulturarvet, vad som visas på utställningar, vad som digitaliseras, vad som offentliggörs, tillgängliggörs och vad som produceras också naturligtvis av för typ av forskning står åter i centrum av en debatt, en diskussion. Ni har naturligtvis följt med i debatter och diskussioner kring museer. Vad som ställs ut, vad som inte ställs ut. Det har varit en på många håll väldigt het fråga. Politiseringen av kultursektorn lika så. Där florerar också debatter och föreställningar om att olika intressenter försöker driva olika former av politiska agender via kulturen. Men varför är då kulturen plötsligt så i centrum som den är för närvarande? Och den kommer säkerligen också att bli det ytterligare i valrörelsen. Det handlar naturligtvis om att kulturen, kulturarvet, är centralt för identifikationen, för vem vi är. Vem och vilka vi också vill presentera oss själva som. De strider som utkämpas kring kulturfrågor handlar väldigt många gånger också naturligtvis om de bilder som har skapats av en plats, av en stad, av ett historiskt skeende. I många olika former av museiprojekt så inträffar någonting när man förändrar bilden av en ort. Om man tar ett lokalt museum. Om man ändrar de här basutställningarna. Om de här bilderna som förmedlas av en ort blir annorlunda. Eller om det dyker upp någon historisk, lokalhistorisk forskning som säger att nej, de här individerna
De kanske inte spelade så stor roll i alla fall för utvecklingen här. Eller den här industrin. Eller de här händelserna som under väldigt, väldigt lång tid har lyfts fram som ortens stolthet. Det som är så att säga centralt för den lokala identiteten. Där generationer efter generationer av skolelever naturligtvis besökt de här museerna och fått den här bilden förmedlad till sig. Och så visade det sig plötsligt att den var inte riktigt så. Människor vill inte ha de här föreställningarna nödvändigtvis utmanade. Det väcker väldigt, väldigt mycket känslor. Likaså när nya grupper lyfts fram i historien som inte tidigare har getts en roll. När minoriteter lyfts fram så väcker det också väldigt mycket känslor av olika slag. Varför just den minoriteten? Säger andra minoriteter. Varför fick vi inte plats? Varför just dem? Andra säger, ja men de här var så väldigt få. Varför ska vi behöva se det här? Vi vill veta om det stora. Vi vill veta om det som angår en majoritet. Det är också så naturligtvis att via den lokala historien, via museernas utställningar, lokalhistoriska verk och så vidare, så skapas också bilden av en plats gyllene tidsålder. Den punkt i historien då den här platsen var en på sin höjdpunkt. Den spelade kanske en roll i den stora nationella historieskrivningen, eller den här platsen spelade en roll när det gäller ekonomin. Hjulen snurrade, det byggdes, människor flyttade dit. Alla platser har en punkt som är just den gyllene tidsåldern. Och det är också extremt viktigt, för det hänger på det här så hängs också en identitet upp. Att utmana detta väcker många gånger mycket starka känslor. Vilket naturligtvis många museer också har erfarit, ens när man ändrar små detaljer. Det finns också en föreställning om att vi under lång tid så att säga har berövats vår stora nationella berättelse till förmån för andra berättelser. Att historien på många sätt har gjorts till någonting vi inte ska tala om. Någonting som är fult. Att kulturarv är något förlegat, något är fult. De här föreställningarna som det naturligtvis också existerar en viss mått av sanning i. Vi har varit väldigt styrmoderliga många gånger till kulturarvet. Det har inte sett som något viktigt och väsentligt. Det har inte varit del av ett sorts nationellt projekt. Det har blivit styrmoderligt behandlat. Därför att vi ska se till framtiden. Vi ska inte se till det förflutna. Men det här skapar också
konspiratoriska föreställningar. Föreställningar om att vår historia mörkas. Den lyfts inte fram. Att man döljer saker och ting. Att museerna, arkiven, forskarna egentligen döljer vår historia. Av olika skäl. Att man inte beskriver det som har varit positivt, utan bara det negativa. Och att det finns en så stigmatiserad sanning där ute som döljs i arkiven, som döljs i museernas depåer. Och att den här förtigna sanningen hela tiden får stå tillbaka för olika former av projekt, ideologier. Och där kopplar man ofta på det här med genus, minoriteter, andra länders historia och så vidare. Det lokalhistoriska, det svenska, det har försvunnit. Och skildras det, så ska det skildras i formen av någonting som man ser i negativa termer. Och det här är föreställningar som från början existerade i ganska avgränsade miljöer. Men som slår igenom också på ett bredare plan idag. En sorts misstänksamhet. Och kampen om kulturen är också väsentlig ur den aspekten att det är så centralt för hur människor formar sina föreställningar. Det är också centralt för mängder av olika politiska projekt. De allra flesta politiska projekt har en utopi, samtidigt som de också har naturligtvis en beskrivning antingen utav det elände som en nation, ett folk, grupper ska lyftas ur. Och det är kanske det just därför att den utopi som vi så länge hade, det var utopin att vi skulle lyfta Sverige, skulle som nation lyfta sig ur fattig Sverige. Via de olika sociala reformerna in i en framtid. I den här visionen, folkhemsdrömmen, alltså det här lyftet ifrån fattig Sverige till någonting annat, så blev också historien någonting som vi helst skulle glömma. Historien var fattigdom och elände. Nu var det framtiden som gällde. Sen kommer också en era naturligtvis där hela folkhemsprojektet ifrågasätts och dess mörkare sidor lyfts fram. Och det är naturligtvis sådana saker som vi också ser på kulturinstitutioner. Hur man lyfter fram folkhemmets styrbarn, de mörkare sidorna av den här drömmen. För folkhemmet har nu blivit historia. Samtidigt har också folkhemmet för många blivit den gyllene tidsåldern. Det har blivit metaforen för
vad människor längtar tillbaka till. Till det trygga folkhemmet. Och i det ligger en väldig ironi. En folkhemmet är just en sån här gyllene tidsåldersperiod kring vilken också många strider på olika sätt står. Där vissa säger att ja, vi uppehåller oss bara vid allt elände kring folkhemmet. Tvångssteriliseringar, behandlingen av romer, samer, funktionsvarierade etc. etc. Men vi talar inte om det enorma lyft som majoriteten trots allt genomgick under den här perioden. Och att det var en period av arbete. Och det finns också där påkopplat en föreställning om låg brottslighet som inte är riktigt sann. Men den finns med naturligtvis i den här utopin. Därför så blir också naturligtvis tolkningen av historien är... De här sammanhangen självklart också central. Och där står numera en rad olika strider. Och det är strider också som blir allt mer och mer uttalade. Mellan de som hävdar att vi har gått för långt i en föreställning om att utplåna det som var positivt med i historien eller att tala om någon sorts svenskhet och så vidare. Visst existerar den. Visst måste vi kunna tala om detta, gestalta detta utan att det blir stigmatiserat. Andra säger att man måste problematisera detta, att man måste lyfta fram andra grupper, att man måste diskutera de sidor som är negativa. Och det står också en kamp om vem som äger rätten att uttolka historien. Vem äger rätten att gestalta historien, att skriva historien? Vem äger föremålen? Vem äger källmaterialet? Där många minoritetsgrupper hävdar att detta är vårt. Detta har majoritetsbefolkningen ingen rättighet till. Det är vi som äger vår historia. Det är vi som äger rätten att gestalta den. För det kan ingen annan. Eller de som säger också att för att forska om någonting så måste du tillhöra den här gruppen. Andra säger inte alls. Vi måste alla ha rätten att forska och gestalta någonting annat än det som är oss själva. Alla de här formerna av strider är också strider som utkämpas där kulturarvet så att säga är det man slåss kring. Likaså vems historia ska berättas på museerna. Vad är det för typer av källmaterial som ska bevaras på arkiven? Och det är också sådana här frågor naturligtvis
som vi alla som befinner oss i den här världen på olika sätt måste förhålla oss till, därför att omvärlden kommer att tvinga oss att förhålla oss till detta. Och man kan också se naturligtvis en ökande aktivitet, ett ökande tryck riktat mot arkiv och museum från olika extrema grupperingar av olika slag. Men de som framförallt för närvarande riktar in sig mot arkiven och museerna, det är grupper som Nordiska motståndsrörelsen till exempel. Om man går in på deras sida Nordfront så hittar man extremt mycket som handlar om kulturarvet. Man hittar en liten spalt med dagens historiska händelser. Man hittar uppsjöar av artiklar som handlar om den förtigna sanningen om en ort. Den förtigna sanningen om vikingatiden, om stormaktstiden. Om olika slag. Man hittar en stor utgivning av historiska och arkeologiska verk från början av förra århundradet. Därför att det är sådana verk som de menar idag förtigs. Där finns sanningen i den äldre historiska litteraturen. I den äldre arkeologiska litteraturen. Men det här har sedan förvanskats av forskare, av arkiven. De ägnar väldigt mycket tid åt att följa med vem som är chef för olika museer. Vilka utställningar som ställs ut. Som tolkas in i deras antisemitiska grundföreställningar. Jag ska ta ett exempel på det, och det är Historiska museets nya chef uppmärksammades naturligtvis med stora artiklar. Där man gör referenser till judiskhet naturligtvis. Att staten nu är så säker på sig själv, judarna, att de utser en judinna till chef. Man plockar fram ett av den här världens favorithatprojekt när det gäller museiprojekt. Det är en serie utav utställningar och bokprojekt. Att störa normalitet, heterogenitet var ett. Det senaste heter 100% kamp, som handlar om rättighetskamper och så vidare. På Historiska museet så finns det en liten vandringsutställning från det här projektet för närvarande. Som då naturligtvis också lyfts fram. Och också pekas ut naturligtvis. Gång på gång så hittar man såna här former av artiklar, referenser. De har också naturligtvis genomfört ett antal aktioner mot olika kulturinstitutioner. Med så kallade avspärrningsband, eller att man är där på plats, eller att man demonstrerar. Dyker upp på olika evenemang. Men också vid ett flertal tillfällen i den här organisationens mycket långa historia. Därför att de går egentligen tillbaka till 80-talet och de har hetat mycket annat än NMR under resans gång. Men det är i praktiken samma organisation. De har vid många tillfällen också vandaliserat utställningar. Som de ser som en dekadens, som en sorts skymf
Om man tittar på debattämnen på de här sajterna. Arkeologen Fredrik Svanberg gjorde en undersökning i en bok som heter Älskade museum om hur kulturarv, museer, historiens behandlades i olika diskussionsforum, allt från Flashback till NMRs olika debattforum. Så kunde han se och visa att den spelade en väldigt central roll. Den genererade väldigt mycket trafik. Och det fanns speciella perioder i historien som genererade extremt mycket intresse. Och att det också florerade konspiratoriska föreställningar i alla möjliga forum om det förtigna kulturarvet. Om historien som är berövad oss. Om sanningen om en lokal historia eller nationell historia. Ämnen som särskilt tilldrog sig intresse var inte Tredje riket. Det var inte andra världskriget. Utan det var vikingar. Det var medeltid. Det var lokal historia. Det värsta man kan göra är ändra inte våra vikingar. Ändra inte föreställningen om vikingarna. Många grupper ägnar sig också ett stort intresse, bland annat NMR, åt arkiven. Därför att de vill ta tillbaka rörelsens egen historia. Det arkivmaterial som existerar där eller föremål har man under lång tid försökt plocka tillbaka. Därför att man har egna museer. Man har egna arkiv. Och man kan också se, så att säga, på deras sida, man lägger ibland ut arkivmaterial och så vidare. Eftersom jag har sysslat med det här arkivmaterialet i 30 år, så kan jag säga okej, nu har de stulit det och det och detta. Och där finns också en hel del av den här konspiratoriska föreställningar som börjar att florera, och de migrerar också successivt in i mainstream. Och en av dem handlar om vad som bevaras på arkiven. Varför har det och det gallrats? Varför har ni tagit bort det? Vad förtiger ni? Vad är det ni döljer? Varför har ni bränt vår historia? Och det är frågor naturligtvis som jag tror att arkiven kommer att få möta i allt större och större utsträckning. Ett ifrågasättande av vad det är som har bevarats. Och inte bara från de här, utan från väldigt, väldigt många andra. Därför att olika former av konspirationsföreställningar har fått fäste. Jag kan se det där ibland när människor hör av sig till mig och så säger de att det jag har hänvisat till, som jag har tittat på i arkivmaterial på 80-talet, det är, säger arkivet att det finns inte längre, det gallrat. Då frågar de, har du kopior? För de har förstört. De har tagit bort det här, de förtiger historien. Andra kollegor vittnar också om detta. Man kan också se en ökad form av diskussioner kring det här. Så det är också frågor som ligger i samma spektra. Och av vad man kan se av de debatter och diskussioner som är, så är det här frågor som i allt större och större utsträckning vi måste förhålla oss till. Och naturligtvis vi som är forskare också, allt mer och mer frågeställs, varför forskar ni egentligen om detta?
Varför forskar ni inte om det här? Varför är detta inte viktigt? Vi tycker att detta är viktigt. Det är vi som betalar era löner. Ni är del av en statlig verksamhet. Ja, den här valrörelsen tror jag också att vi kommer att se ganska mycket av diskussioner om kulturarv. Mer än vad vi har gjort på mycket, mycket länge. I alla upptänkliga former. För kultur, oavsett hur lite pengar staten lägger på den, är till syvende och sist väldigt central. Och väldigt, väldigt laddad, både känslomässigt och ideologiskt. Och med detta är min tid ute. Ja, tack. Tack så väldigt mycket. Tack så mycket för den här väldigt tankeväckande presentationen. Jag skulle vilja, om du kunde stanna kvar lite. Tack så väldigt mycket för en tankeväckande presentation. Och tiden är ju ute, men intressant den här spänningen mellan kultur och historieskrivning som vi fick nya perspektiv på. Jag tänkte också på den här du nämnde, Svanberg. Jag kom att tänka på den här, när utredningen om världskulturmuseerna kom, så blev det en väldigt hetsk debatt om att nu har museerna politiserats. Och då skrev jag väl också en bok som visade att det inte var så, utan att det finns en viss norm fortfarande som råder i utställningspraxis och så. Så att det var... Ja, väldigt ofta, lite ironiskt sett. Så är det utställningar som blir extremt omdiskuterade. Det består av några skärmar i ett mindre rum. Det är inte så att de här utställningarna har tagit över museerna. Nej. Tack så mycket. Tack. Tack snälla.